Det är liksom här uppe, här nere, jättelugnt. Mm. Här uppe igen, kaos. Mm. Sen blir det jättebra. Mm. Och sen är det lugnt. När man går från liksom allt det här kaosiga som händer backstage och man har möjlighet att gå ut på festivalen och gå en runda. Och så bara ser man vilken jävla bra festival man har skapat. Det är speciellt att driva en festival, för du sliter hela året med att planera någonting som är över på 2 dagar. Men det är så häftigt när det väl händer. Det är ju människorna som gör Live Green. Det är de som man alltid så fram emot varje år att träffa. Ja, vi är mer än nöjda faktiskt, skulle jag säga. Särskilt sista spelningen igår var ju över förväntan. Det var ju publikar som inte hade rätt. Det var häftigt. En awesome stadsfest och bara liksom det sjukaste händer. Så jag började som modell på Live Green 2015. Andra året 2016 så var det förbereda all inredning på Live Green samtidigt som jag var modell. 2017 sen så var det också det. Då var det bygga mycket grejer, mycket rekvisita. Ja. Sen blev jag säkerhetschef istället. Den 2018 här. Man lär ju sig att vara liksom ledare, problemlösare, entreprenör, säljare, så här, eltekniker. Man lär ju sig allting liksom. Man blir ju multitalang på något sätt efter några år. Och det är därför jag tycker att det är så jäkla bra att göra festival, för då kan man verkligen också inse vad man själv är bra på och vad man själv tycker är roligt. Jag kom in mer i festivaler och liknande, så gillade jag bara liksom atmosfären och tempot som fanns med. Man fick träffa väldigt många nya människor och man fick lära sig väldigt mycket. Live Green är en väldigt stor festival på det sättet att det är inte bara lite konserter, utan det är recycling, det är modeshowen, det är liksom hela uppbyggnaden av återbruk, det är workshops, miljötänk. Det är väldigt mycket runt Live Green liksom. Många projekt i år hade vi ett virtual reality-projekt exempelvis. Så på det sättet så är det är ju en årlig verksamhet. Fast folk ser ju bara den under 2 dagar. Idag är det när all teknik kommer upp. Vi har LED-skärmen, vi har våra all teknik, liksom lampor, all musikteknik som vi behöver och även lite backline så att vi kan soundchecka sen, som vi kommer göra lite senare ikväll. Och mitt ansvarsområde är då att jag ska se till, under själva festivalen så är det att jag ska vara den som ser till att allting hålls i tid och att allting kommer på plats. Så det är vad jag gör. När man ser alla komma upp på scenen och komma igång med musiken, då har man gjort rätt liksom. Och gör man inte det, då är det inte rätt, för då får man lösa det. Vi har byggt, eller jag har byggt mycket med inredningen i kafétältet, i kiltältet och lite halvt backstage. Alltså det är ju alltid så inför en festival att man tror att man har superkontroll. Men det är alltid en massa så här oförutsedda saker som händer, och i år har det varit extra mycket så. Vi hade en artist som ställde in, och det gör ju att man fokuserar plötsligt på saker man inte skulle vilja fokusera på. När man får sådana spontanberöm, det var det som gjorde att jag lyfte under helgen. När det kommer folk som bara, hej, shit vad bra det här är. Och man bara, tack, jag behöver det, tack. Alltså har man gjort sitt jobb bra som festivalgeneral, då ska man inte behöva göra någonting under festivalen. Då ska man egentligen bara kunna gå runt och njuta. Och bara hålla koll liksom. Sen är det ju väldigt sällan det faktiskt är så. När vi sitter 4 på natten i parken i så här dyngsyra soffor av fukt, 3 dagars utomhusfukt. Alla är lipfärdiga av trötthet och när man tittar upp så ser man hur lyckliga alla är över att det här är festivalen och är klar och vi har gjort allting och alla säger aldrig mer. Och sen andas alla och sen säger alla,
nästa år, då. Jag tycker att det är bara roligt. Jag sover ingenting på en hel vecka och jag har hur mycket energi som helst. Jag vet inte riktigt hur, alltså det är liksom sammanfattningen av vad jag tycker om detta. Det är liksom typ det roligaste jobbet du kan ha, är det. Jag tror absolut att Live Green behövs i världen. Och jag tror aldrig att vi, jag tror att det kommer alltid finnas med i mitt liv på något, på ett eller annat sätt. Vare sig det är en festival i Karlskrona eller någonting helt annat.